Sittande framåtfällning. En av de grundläggande positionerna när det gäller sittande är staven. Och det här utgår från staven, så jag kommer gå igenom den lite snabbt också. Börja med att sätta dig på din matta. Sträck ut benen framför dig. Och sen ska vi komma i kontakt med våra sittben ordentligt. Och då brukar jag ta tag under rumpan här och dra lite extra värdering som jag har. Drar jag liksom bort den bakåt så jag känner att sittbenen kommer i kontakt med mattan och att jag tiltar mitt bäcken lite grann framåt här. Höfterna, axlarna är precis ovanför höfterna. Sträcker ut benen, aktiva lår. Flexa fötterna och känna att tårna kommer mot mig. Det här är alltså staven. Lägg ner händerna vid sidan av kroppen och bara sitt och andas. Lyft upp hjärtat. Sträck upp midjan. Ge dig själv så lång midja som du kan. Jobba ner med axlar. Och lyft gässan upp mot taket. Här känner man att i stort sett hela kroppen jobbar. Det finns anspänning hela vägen. Och det här kan vara en ganska jobbig position. Bara att sitta så här. Rekommenderar att man gör det lite grann varje dag. Kanske framför tvn eller när man leker med barnen eller vad man nu gör. Att sitta i staven en stund. Sen ska vi utgå från det här och fälla oss framåt. Det som rätt händer när man gör framåtfällning är att vi rundar ryggen och kollapsar över kroppen. Här ska vi jobba med rak rygg. Kanske man inte kommer så långt, men man kommer så långt man kommer och det är bra nog. Börja med att sträcka upp armarna upp mot taket. Lyft fram bröstet här, andas in och andas ut. Fäll dig fram och tänk att höften drar sig framåt. Du vill möta lår och mage, inte huvud och knä, utan lår och mage vill mötas. Sträck dig så långt fram du kan. Tänk att ryggraden är som ett spjut som går rakt ut. Sittbenen går bakåt nu nästan och ryggraden går framåt. Du sträcker dig fram som om du vill ha en present här framme. Och sen sänker man ner armarna och kanske man kan ta tag runt skenbenen. Kanske man når ända runt fötterna. Sen finns det andra positioner för händerna. Man kan hålla pisfingrar runt stortån och man kan binda positionen också så småningom. Men från början räcker det jättebra att hålla på skenbenen eller kanske komma runt med händerna runt fötterna. Det viktiga här nu är att inte börja runda ryggen utan jobba fram med bröstkorgen. Och sen är det en slags mental tanke här som måste komma till att jag släpper mig sakta ner. Jag släpper taget om de muskler jag kan. Försöker slappna av i ansiktet, axlarna. Jobba fortfarande fram med bröstkorgen. Lång, rak ryggrad. Sittbenen bakåt. Spänner låren samsida. Tänk att du trycker ner hela benet ner i mattan. Som skelettet här inne. Bara dra det neråt bakåt. Och så använder du ditt djupa härliga andetag. För varje gång du andas ut så släpper du taget lite till. Sjunker ner. Som att du hittar små hack. Och så småningom så kommer man nose to toes kanske. Chin to chin. Som det heter på engelska. Och det är en framåtfällning. Och så kommer man upp direkt.